437, eller 6218. Skriv grundpotens form så har vi A där. 2 miljoner. Då har vi, ska lägga kommatecken där. Vi ska sätta in kommatecken där så har vi 2. Multiplicera med hur många nollor är det. Eller vi har flyttat. Hur många? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ska vi 6. Mm. B. 2.300.000. Vi ska sätta in kommatecken där också. Men nu är det 2,3. Multiplicera med 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är fortfarande 10 upphöjt till 6. Kan vi ta C här också? C. 60.000. Vi sätter in kommatecken där. Så har vi 1, 2, 3, 4. Så 6 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Vi tittar på D. 61.200. Vi ska sätta in där. Vi kan inte sätta in mellan 1 och 2. Då är det mer än 10 då. Det ska vara mindre än 10. Så har vi 6,12. Men vi ska titta hur många gånger har vi flyttat. 1, 2, 3, 4. Multiplicera med 10 och skit till 4. Det är lagom därför att vi har 10 000. Här är vi 10 000 tal. Ja.